din medicin. Tack, mamma. Hur mår du nu? Bra. Snart är du klar med din antibiotikakur. Mm. Skönt, va? Mm. Superskönt. Vad vill ni göra idag? Åka skridskor. Ja. Vilken tur då, för det ska vi göra. När vi började planera skridskoåkning igår så insåg vi att... Jag hade för små skridskor. Som tur var hittade jag ett par second hand som vi ska gå och köpa nu. Är ni redo för en kul jullovsdag? Ja! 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 Då kör vi. Nu kör vi. Mot skridskorna. Som är bara några kvarter bort. Just det. Jätteskönt. Alma, nu ska gå hem och titta på Ben 10. Va? Nu ska jag gå hem och titta på Ben 10. Rimmar det? Ja, det rimmar. Hör inte. Mm. Mamma? Ja? Bor de där? Nej, det där är en kyrka. De bor där borta. Åh, oh, snyggt hus. Vi går och köper skridskor då. Yes. Så kommer vi strax. Ja. Och se. Åh, oh, vilka coola. Är de till mig? Nej, de är till mig. Nej, de är till mig. Nej, de är till mig. Och de har fluff inuti. Fluff. Fluff. Värsta kapet för 50 kronor. Bra jobbat. Alltså, vi har hittat en is ute på Värmdö. Alltså en spolad bana. Ja. För det finns ingen sjöis som är tillräckligt stark. Nej. Och då tänkte vi, när vi ändå är på Värmdö, vad ska vi göra? Att vi ska åka förbi och kolla hur det ser ut på landet. Och jag är med! Ja, du med och Alma med. Vårt landställe är en byggarbetsplats. De håller på att bygga badrum där. Vi ska kolla lite hur det går på vägen till skridskor. Det var ett tag sedan du var ute på ön, Alma. Ja. Ja, just det. Vi var ju här ute för ett par veckor sedan och tittade med Harry. Det ska bli intressant att se nu hur det ser ut. Ditt gamla rum. Toa. Försiktigt i trappan! Ja då, mamma. Här är ju byggarbetsplats. Ja, min hatt har fyrkanter. Din hatt kan vi knyta upp lite grann. Testa. Åh, ingen vatten inkopplat. Det surrar. Ah, det är en fläck där uppe som låter. Spännande att se. Kolla, den är inkopplad. Det är ju Fredells byggare som håller på här inne. Vi har ju ett långtgående samarbete med Fredells byggvaruhus. Alma, du verkar inte så förvånad när du kom in i ditt gamla rum. Nej, alltså
Jag tycker det såg ut lite som förr. Va? Ja. Du hade ju inte kakel tidigare i rummet direkt. Och jag hade ingen toa. Och ingen dusch. Nej. Men du hade ju sett de här bilderna ifrån förr alltså. De här databilderna. Ja, de. Det kanske var därför. Det är möjligt. Här är det ju. Vad kul. Oj, vad mycket folk då. Man får aska som man inte ska in i någon. Det är inte så många sådana här grejer. Vad säger du, Harry? Jag vill inte vara här inne. Varför inte det? Så åka skidor här. Oj, ta min hand. Svår filma. Ja, verkligen. Isen är dum mot mig. Isen är hal. Nej, dum. Vi fick tag på såna här ställningar, så now we're talking. Bra, Palma. Oj, Harry. Hur går det? Du kan ställa mig. Vill du se att jag kan ställa mig? Harry, du ska liksom hålla i ställningen. Okej, men du måste vara med mig. Ja. Så kolla hur Alma och pappa gör. Ja, vi gör så. Wow. Här kommer vi! Wow! Wow. Det får man passa sig. De här var ju jättebra, de här ställningarna. Ja. Jag skulle behöva en själv, känner jag. Hörru du, vadå brudar? Jo då, det är det att när man lär sig åka skridskor, då måste man vara med på att man faller. Många gånger. Och sen så när man väl har lärt sig åka, då slutar man trilla. Alma, du måste ha en käpp. Som här käpp. Skridskor är svårt, det är mycket svårare än man tror. Men jag behöver ingen hjälp. Jag lär dig här för att jag behöver ingen. Okej. Men jag bara tills hon inte är ihoptrasslade. Det är starka viljor här. Där, hej brudar, är det något som pappa har lärt dig eller? Nej, jag har inte sagt det till honom. Det är någon gammal hockey, han är reinkarnerad gammal hockeyspelare. Vad sa du? Det kommer en robot ur garaget! Kolla roboten! Och kolla Alma då? Först ska ni där stå, fast nu är jag jättebra och kan åka utan sådana där ställningar. Bra jobbat! Det var så läskigt när jag åkte ur garaget. Jag blev livrädd.
Blev du? Ja, jag blev livrädd. Jag trodde att det var en jättestor robot som hade en robotarm. Jag blev livrädd. Det är en ismaskin. Ska vi äta middag? Och det ska bli så gott! Ja! Yeah. Ja! Yeah. Är det dagis där imorgon? Nej. Det är det. Det är jullov! Vad ska vi göra då? Åka på badhus! Tycker du? Please, no. No. Åka till Lekland! Lekland? Skulle det vara kul? Vill ni inte göra samma sak som vi gjorde idag och åka skridskor? Jo! Tyckte ni det var så kul? Ja, jag kunde åka utan de där ställningarna. Just det kunde du, ja. Nu ska vi fortsätta bygga på vårt hus. Vi har redan byggt en ganska rolig sak som jag vill visa er. Alltså, Playmobilgubben, eller en själv, som man låtsas att Playmobilgubben har gjort det. Bara stoppar in den här i en liten lucka liksom. Och sen bara åker den ner här med ryskelkana och sen hamnar den där. Jag älskar den här. Det är liksom tomten med bakförkläde på. Han har tappat sin lupa. Som att han skulle ha någon möjlighet att fokusera på någonting annat än julklapparna till alla barnen. Hej tomten, jag skjuter dig. Men kan du... Nej, men... Det var lite makabert. Vi har en dagens fråga som passar dagen. Adde Addesson undrar, gillar ni att sporta med familjen eller ja. Aktiviteter? Ja. Vi gillar att vara aktiva. Ja. Både ute och inne. Vi gillar att testa alla sporter och aktiviteter som vi kommer över. Sen är det skönt att komma ut. Jag känner extra mycket att det var skönt att komma ut idag. För vi har varit väldigt mycket inne på grund av Harrys. Åh, det var jätteroligt att åka skridskor. Verkligen. På grund av Harrys hälsa har vi varit hemma väldigt mycket. Tack för att du har tittat på den här videon. Lämna gärna en tumme upp eller ner. Rekommendera, prenumerera och hjälp med att lämna den här gången. Hej!